Ännu en mordutredning. Vart la jag den där? Ännu en mordutredning. Linda, det är bra. Va? Ännu en mordutredning. Okej. Okay. Syns inte för att få ner mig. Jag ska mordbra bra bra. Nej, en kaffe. En kaffe. Oj! Jag glömde bort det. Fjälla. Kom tillbaka för helvete! Ja, det är, jag kan inte prata med det. Det är andra mordet. Det är andra mordet. Men det låter så nåligt. Ja, puss. Jag måste gå. Finland. Jag ser något på Finland. Sinnen åt alla pisset pojke. Rewatch. Men hur har du sett igen Finland? Okej. Man ser lite blod. Mitt andra mordet då. Okej. Okej igen. Ja, jag överlever. Aldrig. Ja, en morot. Okej. Det är han som filmar mig för. En morot. Ja, jag hatar ketchup. Ketchup hatar ni. Kom igen nu. Jag heter det godaste smaken i världen. Det är myggor här, om du vet det! Bitch. Alltså vi får typ klippa bort dem om jag frissar till. Nej, skojar du!